Mick Jagger har blivit pappa igen vid 73 års ålder. Det tillsammans med 29-åriga dansösen Melanie Hamrick. Men mitt i babylyckan hånas nu Rolling Stones-stjärnan i sociala medier. Bland annat skriver författaren Tony Parsons på Twitter att nyheten är djupt oroande. Han frågar sig hur det går ihop och konstaterar sarkastiskt att Melanie Hamrick är alldeles för gammal för rockstjärnan. Mick Jaggers äldsta barn har idag hunnit bli 45 år gammal och musikikonen är dessutom redan gammelmorfar då hans dotterdotter har en tvååring. Enligt tidningen The Mirror har Mick Jagger och Melen Hamrick ingen seriös relation. Sångaren ska nu ha lovat att betala drygt 136 000 kronor i månaden i underhåll.